så lagar vi wastegate vakuumlinjen med stålrör så att det ska smälta. Vi har haft silikon för det. Så det är nu. Ännu är det sista till början. Sen har jag börjat passa. Så nu får det sista nu då. Så har vi en Volvo 850 tomgångsmotor från skroten. Det är ganska stor och böjkvitt faktiskt. Förvånansvärt stor. In- och utgång. Det är det jag skulle borra in. Man gäng in och tappade det innan. Fulare. Jag var ute och lagade säkert nya insugna en gång. Framtiden så. Får vara så det nu. Nu har vi testat och se hur det passar. Det blev nog helt okej. Riktigt nöjd. Faktiskt. Rätt så bra rym allstans. Perfekt.